Så, då ska vi titta på uppgift 3 på det nationella provet i matematik, kurs D, våren 2011. På del 1, utan miniräknare. Så. I en av uppgiften står att vi ska beräkna områdets area som vi har här. Och det vi har är att vi har en kurva, y, lika med 6x minus 3x kvadrat plus 2, som är en andra grads funktion. Och den funktionen, det är den här vi ser alltså. Jag ska försöka följa den här. Den här andra grads funktionen här. Så. Och sen så har vi en linje, y är lika med x, som jag skulle kunna göra i grönt här. Här. Ungefär så. Det här är alltså y är lika med x. Och den andra är y är lika med 6x minus 3x kvadrat plus 2, en andra grads funktion. Och uppgiften är alltså att vi ska försöka beräkna det här grå området här, den här arean. Och den där arean, den beräknar vi enklast med hjälp av en integral. Och vi kommer ta integralen från där den här området börjar. Var någonstans början på x-axeln? Jo, den började x är 0. Och sen så, här ser vi, de har gett oss skärningspunkten här, 2, 2. Så alltså, den, vi ska beräkna integralen från 0 till 2. Och det vi ska tänka här är att vi ska räkna ut arean. Och egentligen, det integralen är ju en oändlig massa små rektanglar. Och vi vill ha de här rektanglarna, de som ges av det här egentligen här. Vi vill ha rektanglarna, de här rektanglarna. Och de kommer vi få om vi tar den övre funktionen minus den nedre funktionen för varje x-värde. Så att vi ska räkna ut, vi ska ta den övre funktionen som är 6x minus 3x i kvadrat plus 2, som är den övre funktionen, minus den nedre funktionen. Och den nedre funktionen är x, när y är lika med x. Så, och då kommer vi alltså få det, helt enkelt då, höjden på vad alla de här små rektanglarna, och sen multiplicera med dx, som är att vi har oändligt många men jättesmala rektanglar. Det här är egentligen den här jättelilla bredden på varje rektangel. Och okej, okay, det här skulle alltså motsvara arean då. Och sen så kan vi förenkla det här något innan vi börjar räkna. Så jag har integralen från 0 till 2. Vi har 6x minus x, så vi har totalt 5x. Och vi skulle kunna skriva minus 3x kvadrat först bara. Sen totalt sett plus 5x blir det, vad säger jag för något? 6x minus x blir 5x och sen slutligen plus 2 dx. Så. Och nu så ska vi räkna ut det här. Då ska vi först hitta den primitiva funktionen. Och vad var 3x kvadrat upphöjt till innan? Vad var minus 3x kvadrat upphöjt till innan? Jo, det var upphöjt till 3. Så att här ska det stå minus x upphöjt till 3. Deriverar vi det så skulle vi få 3x kvadrat. Och sen så ska vi ta plus 5x. Och innan var den upphöjt till 2. Och då måste vi kompensera för det genom att dela med 2. Och 2an var innan 2x. Så. Från 0 till 2. Okej, okay, när vi räknar ut det här ska vi alltså räkna ut den, vad får det här för värde när vi stoppar in 2? Och sen minus vad det här får för värde när vi stoppar in 0. Så vi kan börja med att titta på när vi stoppar in 2. Den primitiva funktionen när vi stoppar in 2 kommer att bli minus 2 upphöjt till 3 plus 5 gånger 2 upphöjt till 2 delat på 2 plus 2 gånger 2. Och sen ska vi ta allt det här minus det som händer när vi stoppar in 0 i den primitiva funktionen. Men om vi stoppar in 0 här, så ser vi att det kommer bli 0 där. Det kommer bli 5 gånger 0 delat på 2 här, det är också 0. Och det kommer bli 2 gånger 0 där, så att det blir bara 0 alltihopa där. Och okej, okay, slutligen då, lika med minus 2 upphöjt till 3. Och här är det viktigt att tänka på att minustecknet är inte med
i själva talet som är upphöjt till 3 här, utan minus 6 är framför, så att det kommer vara kvar här. Det blir minus 8. 2 gånger 2 delat på 2. Ja, vi skulle kunna ta ut de tvåorna mot varandra. Den tvåan går att stryka mot den. Så det blir 10. Så plus 10. Och sen slutligen plus 4. Vi får 14 minus 8 som blir 6. Och då ska vi svara med rätt enhet, och det kommer att vara area-enheter. Så. Ger 2 poäng. 2 ger poäng.